ju krim. Sprang på fälten. Kom igen. Ja, jamen. Ja, men. Nej. Det var fel håll. Vad sa du? Någon sorts anfängsar på sig i Stockholm. Grinda, jag är inte säker med det. Jag är inte säker med det. Uh-huh. Men inte förrän nu. Så det är bra. Han är inte så jobbig som. Nej, men han är, det är sånt. Ja. Han är gärna. Lägg dig. Visst är den bra? Det är faktiskt en bra. Nu ska jag inte få det här att låta till. Men många äldre som ser ut så bra. Där var det inte. Klart som är lättförståelig. Det är så svårt att se honom igenom. Jo. Bra. Skynda ner nu, Lisa. Jag har gått 4,5. Nej, men jag tänkte linjen till... Ja, just det. Det blir en banan. Vad tar hon sikte på? Nu ser vi.
Bra, Lisa. Bra, snyggt. Skitbra. Nu har ni varit lugn hela tiden. Nu har det tagit 6 minuter. Det är mer lagom än 4,5 innan typ delning liksom. Ja. Eller meddelning var det. Chopp, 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 chopp. Det är naturligtvis en där sofflock som inte vill. Ja, ja. Ligg. Det gör den inte. Ah. Woho! Det låter typiskt.